3251 för matte 2b och matte 2bc. Och 3211 i matte 2a. Och 3227 i matte 2c. Ett koniskt glas rymmer 8 centiliter då det är fyllt till bredden, alltså ända upp hit. Är det 8 centiliter då? Hur många centiliter har man druckit då vätskans höjd sjunkit till hälften? Om jag kanske kan rita två kunder, en liten och en stor. Så. Den här har V är lika med 8 centiliter. Och den här kallar vi den här med V1, kallar vi den här med V2. Det vet inte vi än. För att få räkna V, vi måste räkna V1 subtraherar med V2. Det är den som vi skulle räkna ju. Ja, ska vi se. Längdskalan först. Längdskala. Längdskala är H dividerat med 2 dividerat med H. Så har vi H dividerat med 2 multiplicerar med 1 dividerat med 7. Så har vi en halv där. Det är längdskala. Och volymskala måste vara, inte skala, skala. Har vi en halv upphöjt till 3. Parentes upphöjt till 3 så har vi en åttondel. Så att volymen 2, om vi tittar på volymen 2 nu då. Den lilla, lilla kon som vi har. Dividerat med volym 1 är lika med. Jag ska sätta bort den. Det var jag felplacerad. Är lika med. En åttondel. Så. Och då har vi volym 1 är 8. Så har vi volym 2. Dividerat med 8 är lika med. En åttondel. Multiplicerar vi båda led med 8. Så får vi 1 där, så volym 2 måste vara 1 centiliter. Den här blir 1 också. Centiliter. Så vår volym här nu då, 8 minus 1 är lika med 7 centiliter. Då har man druckit 7 centiliter.